If you take one step, then you... Det är roligt att vara ute. Det är lätt att springa. Alltid tillgängligt. Ja, jag får en frihetskänsla när jag springer. Som att jag kan erövra världen. Jag kan komma hur långt som helst. Vi tjejer ska inte vara rädda när vi är ute och springer och behöver titta oss över axeln. Vi ska kunna ha hörlurar på oss. Jag vill visa att jag vågar. Jag springer för att klara milen på 150 minuter. Jag ska slå min syrra. Jag springer för min egen skull och för att jag ska må bra. Jag springer för att det är så skönt för kroppen och härligt i naturen. Jag springer för att leva länge. Jag springer för att hålla mig frisk. Jag springer för att vara nöjd med mig själv. Jag springer för att känna mig stark. Jag springer för att visa de jävlarna. Jag springer för att vara en bra förebild för min dotter. Jag springer för utmaningen. Jag springer för flickors lika villkor. Jag springer för friheten. Jag springer för känslan.